Hur är det med er? Bra. Ja. Sara Marie, du valde Yvonne som första kämpen. Varför då? Ja, för att jag tycker att Yvonne har varit med alldeles för länge utan att göra riktigt lika mycket som oss andra i gruppen. Och jag tycker hon sover mycket. Hon är lat, eller hur? Det är inte att hon är lat, men jag säger att hon hjälper till minst av alla. Fast i min bok, om man sover mycket, inte hjälper till. I min bok är det lat. Ja, men enligt henne så är hon ju sjuk, men då kan hon ju åka till sjukhuset istället för att vara på farmen. Yvonne? Ja, herregud. Jag har varit med på alla uppdragen. Jag har snickrat, jag har spikat, jag har burit, jag har sågat, jag har yxat. Jag menar, jag fattar inte det här skitsnacket. Jag förstår inte vad de... Ni andra, vad tycker ni? Har jag legat mest på loftet eller har jag jobbat eller... Säg något då! Ja, jag är den enda som riktigt säger... Ja, men du sa till mig igår och låste in hönorna. Jag bara, jaha, men ska inte jag gå och lägga mig? Liksom... Det var, nej, var inte igår. Föregår stängde jag in hönorna själv. Igår var det. Du då? Kan du vara ärlig och säga, har jag varit lat? Jag tycker inte att Yvonne har varit lat. Men sen så har Yvonne haft problem här med sin mage och så. Och det har jag full respekt för. Mm. Hur tänker du, Yvonne? Kring handikämpevalet? Ja, det, jag har inga onda eller hårda eller elaka ord att säga. Men hade jag kunnat välja Sara Marie så hade jag gjort det utan att blinka. Det förstår vi alla. Mm. Jag har känt andrekämpen kortast tiden. Så jag har valt Sofie. Sofie, det betyder att det är du som väljer tvekamp. Det är styrka, det är teknik, det är kunskap. Yvonne, Sofie, ni är inte längre farmare. Ni nu kämpar. Packa era saker. I natt sover ni i kämpastugan. Yes.